Hur gammal är du? 12. Vad har du att säga om vädret idag? Inte så kul. Vad tycker du om att Expedition Sportscamp har blivit inställt? Bra för vädret. Okej, tack så mycket. Vad heter ni? Ebba. Johanna. Hur gammal är ni? 13. Vad tycker ni om vädret idag? Roligt. Varför då? För att Expedition Sportscamp är inställt. Är det tråkigt? Nej. Okej, vad tycker du då? Det är bra. Varför då? För jag orkar inte vara ute i det här. Har ni sovit lite i natt? Ja. Okej, tack så mycket. Hej, vad heter du? Noah. Hej Noah, vad tycker du om vädret idag? Inte så jättebra. Vad tycker du om att Expedition Sportscamp är inställt? Jag vet faktiskt inte, för jag vet inte hur det är. Är det första gången du är här? Ja. Okej, tack så mycket. Hej, vad heter du? Jag heter Olle. Hur gammal är du? Jag är 12. Vad tycker du om vädret idag? Skit. Har ni fått höra att Expedition Sportscamp är inställt? Ja, det ska vara inomhus. Vad tycker du om det då? Det är bättre än att vara utomhus. Tack så mycket. Hej, vad heter du? Ellie. Vad heter du? Anna. Vad tycker ni om vädret idag? Det är väl inte så kul. Vad tycker ni om att Expedition Sportscamp är inställt? Jag har varit med här förut, eller första gången, för båda två. Okej, tack så mycket.